Goder afton, goder morgon. Välkomna till 11 kaffe lördag den 21 januari. Välkomna säger vi till Kribban, Danny, Hedda och Stefan. Och då får vi väl säga hej och välkomna igen. Det blir väldigt märkligt det här, men ja, jag är avstängd. För att jag har lagt upp ett YouTube-klipp, Stanley Plotkin har översatt det svenska, Jocke har översatt det. Ett program som redan finns på YouTube. Så det var väldigt, väldigt märkligt att man kan bli avstängd för ett program som är taget ifrån YouTube. Men det är väl kanske upphovsrättsgrejer då. Men det är inte tillräckligt upphovsrätt, det är bara en påpekande, det är ingen varning. Jag har fått flera upphovsrätt för att jag spelar Pink Floyd till exempel. Då kommer det hela tiden copyright-meddelande, men de stänger ju inte ner kanalen för det. Jag tog ju den här läkaren, John, vad heter han? Han pratade om influensan och sen svensk text är den. Där fick jag jordens varning på. Den stängdes ner, gjorde den. Ja. Ja, men i alla fall, vi kör dagens tema då. Ögon som ser i en förljugen värld. Och det fick väl bevis för direkt här. Att det är många ögon som sitter och tittar på det här och försöker få oss nedstängda. Mm. Men ja, hej och välkomna allihopa. Kribban är bakom idegranen där. Tjena. Hej. Ursäkta det kaoset. Ja. Ursäkta kaoset här, men det var en väldigt fin dekoration där. En sån skulle man ju vilja ha. Vad har du fått tag i den? Den har jag gjort alldeles egenhändigt. Det var den här björktickan som är naturell. Hans boning. Men jag tänker, om vi börjar då, var hittar man information idag? Var hittar ni information som ni känner? I och med att temat då är ögon som ser i en förljugen värld, så får man ju försöka hitta tillförlitliga källor. Och hur gör man det? På vilket sätt gör man det? Och hur känner ni att ni har hittat bra information som resonerar med hur ni tycker och tänker? Vad har ni för knep där? Kan vi gå en vända och så kör vi. Kribban börjar. Linus eller någon? Yes. Kribban, hur ser du på det här? Jag tittar alltid på TV4, så att jag har ingenting. Nej. Du får muta dig bara, Danny, för det är jättemycket surr där.
så tyst det blir. Nej, alltså man får inte titta på mainstream media som det så fint heter idag. Du måste vidga vyerna. Och det borde alla veta nu, va? Men svensken i allmänhet gör det inte, va? Utan de tittar på SVT och TV4 och därför är vi där vi är. Va? Gå ut, titta gärna på utländska. Jag tittar på Redacted från USA. Skaplig engelska. Vettigt att förstå och de är jättebra. Sen finns det mängder. Och inte bara från USA naturligtvis, utan det går att leta fram allt man vill veta på jättemånga kanaler. Bara man försök lita för hela friden, inte på svensk television framförallt. Nej. Nej, den precis. Denny, kör du? Ja, tack Kribban. Hur hittar du din information? Får du berätta, Denny? Ja, jag brukar ju plöja igenom lite. Först svensk alternativmedia då. Och då är det ju Samnytt, Fria Tider, Nyheter Idag, Newsvoice, Vaken, Samtiden, Nya Tider, Swebb-TV och sen några bloggar då. Jenny Pipers blogg och Harriet Larssons blogg Utanför åsiktskorridoren heter den. Julia Caesar är en utmärkt blogg. Och sen när jag går över då till utländsk, det tittar jag väldigt mycket på. Alex Jones, Infowars, Stu Peters Show, också i USA. Redacted nämnde Kribban, en bra kanal. Och sen finns det en kanadensisk kanal som heter Rebel News. Och sen finns det en australiensare i Mexiko som jag brukar lyssna mycket på. Och det är Max Egan. Och han brukar luska reda på en hel del. Ja, sen har jag en annan favorit och det är på Telegram, Tommy Robinson, en engelsman. Han har en jättefin telegramkanal. Ja, det är väl ungefär så, va? Mm. Tommy Robinson har också Substack som man kan prenumerera på. Han finns nog på Twitter nu också, faktiskt, till slut. Ja. Tack, Danny. Madeleine, var hittar du bra information som du känner att du kan lita på? Ja, hej. Jo, jag litar mest på små kanaler som jag brukar titta på. Och sen att de länkar till olika länkar och så. Till exempel Aida brukar jag titta på när hon pratar om olika saker. Och så säger hon att man ska själv leta källor och så. Och då oftast så tycker jag lättast att man hittar källor från de som har blivit drabbade själva av själva myndigheter eller av något sånt. Som berättar hur de har upplevt sina saker liksom. Och sen vet man ju inte heller alltid om de är ärliga eller om de ljuger liksom. För att jag har också ställt en fråga till mig själv innan. Vem är det som vinner på att ljuga egentligen? Tänker jag. Och då tänker jag liksom ge den frågan till alla liksom här som ser och lyssnar. Vem är det som vinner på att ljuga egentligen? Då tänker jag. Ja, och så då Denny, de som du har sagt också, brukar jag också titta lite på. Jag har ju väldigt svårt med att läsa själv, utan jag tycker lättare att lyssna vad andra säger och berättar. Så det tycker jag lättast. Men frågan alltid, jag ställer mig själv, vem vinner på att ljuga egentligen? Mm. Ja, det var det jag ville säga. Tack. Varsågod. För att fylla på där, vi har ju ett exempel här, till exempel när Pfizers vd Borla kommer ut i en video och säger att vi kan minska på jordens befolkning med 50%. Och det här är bara helt båg. Och folk som vill ha klick och likes på Twitter sprider ut det här. Så sådana personer filtrerar jag bort ganska snart. Om du inte ens kan förstå att
en vd för ett stort bolag inte säger sånt här, så är det nog inte så bra på att sortera ut information. Men förutom vad ni har nämnt här om Redacted, det finns Epoch Times både på svenska och på engelska som kommer med väl underbyggd information, ska jag säga. Och sen om man vill ha lite mer konspirationsteorier, speciellt om det handlar om ekonomi och sånt, Zero Hedge, som är nolla, och hedge som är ett finansiell hedgning, Zero Hedge. Och kriget i Ukraina och lite geopolitik, så lyssnar jag på The Duran, som är två greker som sitter i Cypern eller Grekland respektive i London. Och de pratar på engelska, inte grekiska. Men de är väldigt duktiga på att ta både den ryska, ukrainska och andra sidor. De sitter och läser igenom alla telegramkanaler som jag inte orkar titta på. De kanske upprepar sig lite väl ofta, men då tittar man någon gång ibland i alla fall, så får man reda på vad vi inte får reda på, ovinklat så att säga. Och när det gäller läkare, jag brukar lyssna på Dr. Erik Berg, speciellt om jag söker efter ett problem. Då söker jag på åkomman och sen kan man titta om han har några förslag, och så får man tips på säkra saker som man kan göra. Allt ifrån fasta till att kanske testa några örter och så vidare. Så han brukar presentera sina egna källor, och sen finns det en bunt med andra läkare som, om man vill få lite mer bakgrund till hälsan och så vidare. Och just nu för övrigt, Steven Crowder är lite, man får bra nyheter där, men det är mestadels ett humorprogram. Och han sänder inte just nu, för han har gått ut och krigar med The Wire, som också är en bra källa för övrigt. Men The Wire ville ge honom ett $50 miljoner i ett stort, stort avtal. Men då skulle Steven Crowder få mindre pengar varje gång han blir utkickad ifrån YouTube. Och så vill inte han arbeta. Steven Crowder skiter i sina egna pengar på det sättet, men han vill göra... Han vill stoppa hela det här systemet med att alla ska vara beroende av att suga upp till YouTube. Och det kanske vissa, Linus och andra som sitter på YouTube nu, borde tänka på, att man kanske inte alltid vill vara beroende av YouTube. För då blir man självcensurerande, och det är nog inte bra i längden. Ja, just det. Ja, yes, Stefana, var hittar du... din information, och hur känner du att du kan lita på den? Vad är det som gör att du kan lita på den? Jag tittar på TV4 och ser det som humor-tv. Jag gör faktiskt det på riktigt. Det är därför jag plockar klipp därifrån bland annat. Men den jag tittar på, det till exempel Danny, för han sammanfattar väldigt bra när det gäller nyheter. När det gäller hälsa så tittar jag på dig, Linus. Jag tittar på Sveb-TV och sen Aida då. Hon är riktigt bra. Eller ja, Sveb-TV är också väldigt, väldigt bra. Och jag har ju en idé där när det gäller Danny. Jag tycker han ska köra lite nyheter på morgnarna. Lite mer. Det är ett önskemål från min sida. Alltså, just de som händer i Sverige. Bara Sverige, om man säger. Ja, de... Det är det jag tittar på. Tack för mig. Yes, Danny. Jo, jag glömde nämna en kanal som du gillar, Linus. Det är ju den här NTD Nyheter. Det är ju en amerikansk kanal. Och vad jag förstår så är det kinesiska dissidenter, falugong anhängare helt enkelt, som har startat. Och de, deras främsta syfte, det är ju att informera om vad som händer i Kina. De är ju såklart emot det kinesiska kommunistpartiet och diktaturen där. Och när det gäller ekonomiska nyheter som Hedda nämnde, så finns det ju en kanal som heter Martin Armstrong. Han har en sida som är, han är duktig. Han har något analysprogram som kan förutspå... Kommer inte ihåg vad det heter, Sokrates rör det heter, något sånt där. Han
som förutspår, alltså han har haft rätt så många gånger med ekonomiska krascher och ekonomiska händelser överhuvudtaget. Så CIA var ju väldigt nyfikna. De ville ju ha hans analysprogram och han vägrade ju lämna ut det. Så han åkte ju i fängelse på någon påhittat skäl. I nio år satt han i fängelse. Men han lämnade inte ifrån sig sitt program helt enkelt. Så att, en annan amerikansk nyhetskanal, One American News, OAN, också en bra nyhetskanal. Men Newsmax, som jag gillar förut, de har blivit lite CNN-drabbade. Så att, de har en del bra reportrar på Newsmax, men ägarstrukturen är inte så där jättefint. Tack! Jag tänkte jag skulle bara berätta att jag var med om något märkligt i, vad blir det, den 17:e, det är 4 dagar sedan nu, va? Ja, då gick jag förbi vårat land som där vi planterade morötter i våras och som vi skördade i höstas. Och då visade sig att de som var så små där i höstas som vi inte tog, de gick och skörda nu, 17 januari. Jag har faktiskt ett filmklipp på det här. 19 januari. Vad är det för datum då? Men dra upp dem då? Ja, du hade. Vad är det för datum nu då? 17 januari kanske. Eller, den var inte det. Det känns ändå konstigt att skörda morot där i januari. Ja. Stora fina. Hästmål. Och det är inte det är inte alla gånger man har skördat morötterna i januari. Men det var lite fräckt faktiskt. De var lite frostskadade, men de var väldigt goda, de som var fräscha liksom. Ja, vad tänker du, Madeleine? Ja, jag skulle bara tillägga också att jag i början på det här corona och så, då började jag vakna till, alltså se allting igenom. Och då, det var då jag började titta på dig först och främst. För det som jag såg från YouTube då. Och då kollade jag mycket på dig och Ingemar. Jag jobbade ju då också tidigt på morgonen. Så att varje morgon så satt jag igång och lyssnade på er. Och när ni pratade. Och fick väldigt bra information om allt med hälsa och så. Det var det jag ville bara tillägga också. Det var väldigt intressant att ha ett samtal. Tack. Bra, tack att du säger till, för jag ser knappt hans finger på min lilla dator. Men Stefan, du får tjoa nu, Stefan. Okej, nej, jag ber om ursäkt, jag glömde Hedda också. Han är skitbra på det viset att han går jävligt djupt i analyser. Så jag brukar följa även dig, självklart. Och en grej som jag måste ge dig som är fantastisk med dig, det är att många kan se två sidor utav myntet, men du, ibland kan ju du hitta både tre och fyra sidor utav ett mynt. Och det tycker jag är skithäftigt. Jättetack för det. Där håller jag verkligen med Stefan. Alltså, det finns vissa som kan vrida och vända på allt. Och så ett tredje synsätt som man inte har tänkt på förut. Det är roligt. Mm. Och sen en grej till jag glömde som är i kommentarsfältet. Marie tycker jag gör ett fantastiskt jobb också på sin kanal. Mm. Hon lyfter många bra saker. Tack! Marie, vem då? Jakobsson. Yes. Kribban. Jag bara tänkte på det att det som göms i snö kommer fram i tö. Det vet man om man har hund. Ja, och morot. Tack. Ja. Jo, men det är sant. Jag tänkte att vi drar in lite hälsospåret här.
För det här med att vara ögonen i en förljugen värld, det är också att kanske trampa på ömma tår och såna här saker som inte vill bli trampade på. Jag har ju kollat in det här med soja då, till exempel, som odlas i världen. Alltså nästan 80% tror jag av alla livsmedel innehåller någon form av soja. Det odlas, jag tror det är 30% av allting som odlas, det är soja. Som är genmanipulerad och så här. Men jag vet inte, kommer ni ihåg han Johannes från Materiket som var med oss en gång? Han har gjort en video om det här som jag tänkte att vi skulle kika på. Där han sammanfattar lite statistik och sånt där över sojan. Jag tänker vi kolla på det. Okej, så själva plantan soja i sig har så många problem att det är den mest problematiska växten av sig själv naturligt. Men innan vi ska gå igenom de problemen så måste vi först få upp en förståelse för vad soja är och var det används och varför det är ett så stort problem. Därför att i dagens läge är soja den ledande tillsatsen i all mat. Soja finns i stort sett all mat som produceras i hela världen. Går du in på Coop, jag kan svära till dig att 80% av alla livsmedel i våra mataffärer har någon typ av soja i sig. Det kan vara sojaoljan, sojalecitinet, sojaproteinet eller en lång rad av tillsatser som görs av soja. Soja används på så episk skala och odlas helt, alltså det odlas så sjuka mängder att det är svårt att förstå. I dagens läge har vi majs, vete och soja som består av 80% av alla grödor vi odlar på hela planeten. Och soja är då lätt 30%. Så 30% av allting som odlas på planeten är soja. Fattar hur läskigt det är. Och det kommer ju vara mat. Så sojaindustrin har väldigt, väldigt djupa fickor och äger stora delar av världen. Och kan ju basically köpa vad man vill. Köpa vilken tystnad och vilken forskning du vill. Och det är någonting man bör ha i åtanke. Soja finns i 80% av all mat som produceras. Och man räknar att vi i västvärlden i dagens läge äter mellan 8% och 25% av vår diet i form av soja. Och de flesta av oss utan att vi vet om det. Många av er vet inte ens om att ni äter så mycket soja som ni faktiskt gör. Därför att det finns i all processad mat som produceras i hela världen. Okej, så det första stora problemet det är genmodifieringen av soja som skedde på 70-talet. Och det betyder att man helt enkelt ändrade hela sojagrödan. Och orsaken till att man genmodifierar, många tror att ja, men det är för att man ska kunna odla mer och att fler ska få mat. Det är inte sant. Orsaken till att man genmodifierar är för att man ska kunna odla mycket mer av någonting och bespruta det mycket hårdare så att alltså sojan då klarar sig. Det man gör är att man planterar in genen glyfosat i sojan. Och det var det man gjorde. Och Monsanto gjorde detta. Så att sojan blev resistant mot besprutningsmedlet Roundup. Vilket betyder att jag vet att för 15 år sedan var 95% av all soja i världen genmodifierad. I dagens läge är det antagligen upp mot 100%. Vi närmar oss nu 100% av soja som är genmodifierad. Och det är läskiga grejer alltså. Och det betyder att det är resistant mot besprutningsmedel. Så om du då tar massa besprutningsmedel och besprutar en åker med soja, så klarar sig soja medan alla andra djur och växter dör. Och det är väldigt, väldigt generösa mängder av glyfosat du kan använda på soja. Och 2015 fastställde Världshälsoorganisationen att glyfosat är cancerframkallande för människor. Man märkte att i byar i Afrika där man besprutade sjuka mängder glyfosat, där började den ledande dödsorsaken bli cancer. Dessutom så stör glyfosat våra cellkommunikationer i kroppen och vår hormonproduktion. Så glyfosat i sig är inte jättenice att äta mycket av det. Och när då soja är den växt i världen som har mest glyfosat, så blir det väldigt läskigt att äta. Okej, så att sojan är genmodifierad och besprutad, det är såklart ett problem. Men nu kommer vi till det andra stora och största problemet egentligen, och det är själva produktionen och hur man utvinner soja från själva bönorna. Det är ingen snäll liten citronpress där vi snackar om, utan det är bland det mest processade du kan göra. Jag brukar säga att ju närmare naturen någonting är, desto hälsosammare är det ofta att äta. Soja, mina vänner, är så långt ifrån naturen du kan komma. Du kan ju inte hitta mer processade produkter än exempelvis sådana sojaprodukter som du ser på i dagens läge, typ sojafärs och sojabröd och allt sånt. Du kan inte hitta sjukare
Du kan titta mat som har gått igenom en sjukare process. Man använder mycket aceton, vätgas, nickel, men framförallt är det hexanbensin som för att då eskavera oljan från helt enkelt lecitinet. För att separera oljan från lecitinet och proteinet så används då sjuka mängder bensin. Man hetar liksom upp det och det går igenom en lång, lång fabrik. Men problemet är att du kan inte riktigt sila bort hexanbensin. I exempelvis rapsolja och andra oljor så går det att sila bort det. Men då hexanbensinet liksom fastnar i massan och proteinet så går inte riktigt att ta bort. Vilket också gör att livsmedelsindustrin har väldigt generösa tak för hur mycket bensinrester som får finnas i då sojarestprodukterna. Och det var rätt läskigt för jag läste en artikel på detta för några år sedan. Det var det att några hade så här tagit sojafärs och så här kollat i det. Och då hade man hittat så mycket som 42 milligram bensinrester per 1000 gram sojafärs. Och då ska man tänka på att Livsmedelsverket säger att när typ margarin innehåller 1 milligram bensinrester, då är inte det riktigt okej. Så då är det liksom 4200% mer bensinrester i exempelvis sojafärs. Fattar läskigt det. Och det är ingen som kollar det. Det är liksom, nej, det är lugnt. Det är lugnt. Det får finnas där. Och det här marknadsförs ju som hälsosamma produkter. Och det står ju ofta på de här att ja, hälsosamt och nyttigt för kroppen. Men egentligen är det ju det mest processade som man kan få fram. Sojakorvar och sojaköttsubstitut. Vad tänker du, Danny? Ja, en intressant aspekt på soja, det är ju att det tycks ju innehålla något kvinnligt könshormon eller östrogen eller något sånt där. Att det gör män väldigt feminina. Så att det skojas ju mycket i amerikansk media om sojaboys. Ja, det är såna här lite fjantiga män då som är lite feminina och har gnälliga röster och så vidare. De har tydligen ätit för mycket sojaprodukter kanske. Men jag har ju själv gillat sån här typ tamari då och shoyu, så här japanska för att salta maten med. Så att ja, och tofu är ju också används ju jättemycket i här i Thailand och i Japan och Kina och så vidare. Tofu är ju deras variant till våra mjölk, eller våran ost, om man säger så. Här används ju tofu istället för ost. Ost är ju väldigt ovanligt och väldigt dyrt här i Thailand. Det är väldigt mycket tull på ost, så det är lyxvara. Ja, tack. Tack. Och jag skulle vilja, jag har hittat en ny kanal också som heter Real Info. Som är rätt intressant för där får man faktiskt höra ryssarnas information. Det är ju lite så här som det här kriget i Ryssland. Där får man ju ibland höra Zelenskis version om det har hänt någonting i den här konflikten. Men man får aldrig höra Putin. Och oftare. Så får man se något nyhetsinslag på SVT, så får man se, pratar de om Ukraina, så kommer Biden in och ska uttala sig om det här. Så att varken Zelensky eller Putin uttalar sig om konflikten i Ukraina, utan det får Biden göra. Så jag tänkte bara att... Madeleine, vill du säga något? Ja. Ja, jag ville berätta en sak också, att nu, från och med nu så kommer jag sluta med soja helt, för att jag är ju vegetarian, så att jag trodde ju verkligen att det var okej, men efter det här så nej tack, aldrig i livet. Nu vet jag varför, om jag nu skulle få cancer i framtiden, då vet jag vad det är, vad det kan vara för något. Det kan vara rester därifrån. Och det, nej, då kommer jag verkligen avsluta med det här. Jag kommer slänga alla produkter för det är inte bra överhuvudtaget. Alltså det, jag ser mer, fler saker varje dag nu. Alltså det är så sjukt. Vad kan jag äta egentligen? Vad finns det för något? Man bara, nej det är snart. Kan jag bara äta luften? Nej just det, luften är också en massa kämpa. Vad ska jag göra? Liksom, det finns ingenting snart. Så att ja, tack för den här informationen. Det var väldigt bra för mig idag. Stefan, vad säger jag? Tack.
Jag fick ju en ny affärsidé vi kunde börja med, Linus. Vi smugglar ost till Danny. Jag vet ju att han smugglar med sig ett par kilo när han åkte från Sverige sist. Det tyckte jag var lite kul. Det är inte alla som smugglar ost. De mexikanska kartellerna har börjat smuggla ägg nu, så de har ju blivit skitdyra i USA. Man börjar fundera på det här med... De säger att det är så mycket pengar i livsmedelsindustrin. Jag tror inte att det är det som är problemet. Jag tror att det är den falska forskningen som kommer ifrån läkemedelsbolagen, för där har du marginalerna. Att producera den här skitmaten är inte så himla vinstrikt, även om de naturligtvis gör stora pengar. Men de riktigt feta pengarna som man kan betala forskning och sånt med, det kommer ifrån läkemedelsbranschen, för de vill hålla folk sjuka. Så jag ska nog peka finger åt det hållet framför allt, inte mot de stackars bönderna som kanske har blivit lurade till detta. Mm. Danny? Ja, apropå smuggla ost, jag hade 5 kilo kvibiller cheddar med mig till Thailand då, för det var extra pris på någon mat extra i Hökarängen, för det var skitbilligt, 79 kronor kilot. Och jag älskar smaken på kvibiller cheddar, så jag köpte med mig fyra stora ostar, men de är slut nu, så att Stefan, kom gärna och hälsa på och ta med lite ost. Jo, flera har ju nämnt det här Rebel News, och Rebel News var ju med i Davos och försökte intervjua de här globalisterna, och det var ju inte så lätt. De var ju på Tony Blair bland annat och Andrew Bola och den här Pfizer-svinet. Och sen var de på lilla Greta också, så att jag har ett litet klipp här bara på ett par minuter när de försöker, ja, när de följer efter Greta och ställer frågor till henne. Så att nej, tänker så här att vi avhandlar ett ämne i taget bara, för jag hade ett klipp där på det jag ville komma till med Ryssland. De här real info då, som faktiskt visar då vad Ryssland står i den här konflikten och vad de har att säga om det här. Och det här är bara ett par dagar sedan. Och det är lite intressant när man hittar en kanal där man faktiskt får höra, tycka vad man vill om Ryssland. Men vi är ju faktiskt censurerade ifrån den här Russia Today, heter väl deras vanligaste nyhetskanal och så här. Så att det är lite intressant ändå att få höra vad säger Putin om det här som händer i Ukraina. Jag kör här. Ракет ПВО, которые вы производите, выпускаем в год в 3 раза больше, чем в 3 раза, чем в Соединенных Штатах. И все это не может не вселять уверенность в нас в том, что победа будет за нами. The Russian army is destroying neo-Nazis in Ukraine, for whom the Nazis and their henchmen have become national heroes. This was announced yesterday, January 19th, by Russian President Vladimir Putin during his visit to the Obukhov military plant in St. Petersburg. We are absolutely justified in saying that we are fighting neo-Nazis. We have every reason to call the current regime in Ukraine neo-Nazi. In Ukraine, Bandera, who collaborated with Hitler and shot civilians, was elevated to the title of National Hero of Ukraine. How can you imagine it? And everyone is silent. They pretend not to notice, they continue this practice, detachments, the execution of civilians. Therefore, we have every reason to help those people who consider themselves part of Russian culture, native speakers of the Russian language. At the same time, the president assured that there are resources for that. In particular, the Russian military-industrial complex today produces 3 times more air defense missiles than the United States.
In our country, for example, more than 3 times more air defense systems are produced per year than in the United States. In general, our defense industry produces about the same number of anti-aircraft missile systems for various purposes per year as all the military industrial enterprises of the world produce. Our production is comparable to world production. Therefore, we have something to rely on. And all this cannot but inspire confidence that victory will be ours. Thanks for watching. If you like our info, subscribe to channel and watch the next video. Ja, vi tackar channel. tack Joakim för översättningen här. Men jag tycker det är lite intressant där, för vi tänker ju på var hittar man rätt information, men det är också den informationen som vi aldrig får. Den är lika intressant ibland som den informationen som vi får. För då kan man tänka sig, varför pratar ingen om det här? Varför visar ingen det här? Och så får man kanske, är det en teknik att leta upp den här informationen som inte sägs, för att kanske få ett bredare perspektiv på hur ligger allting till i slutändan. Men ja, det var en liten sån teknik kanske för att hitta bredda sin vis. Och Hedda. När vi ändå är inne på rysk information, så kan jag tipsa om sökmotorn Yandex med Y då, Yandex och X på slutet. Framförallt när det gäller att söka efter medicinsk information, för man kan plötsligt då hitta såna här saker som Merkula.com och andra saker som är totalt bortfiltrerat ifrån alla andra sökmotorer, inklusive Brave Search och Quant X. Den är vad heter det? Quant bara. Quant. Ja. Q-W-A-N-T. En bra sökmotor, men som sagt, om man ska hitta medicinsk information som är lite filtrerad, då måste man gå till Yandex. Och naturligtvis om du vill hitta information om Freeland, hon som är finansminister och som folk tror bestämmer i Kanada. Vill du hitta om hennes bakgrund ifrån nazistvärlden, så måste du gå till Yandex förstås, för det finns inte i de andra sökmotorerna. Men det är tipset då, att kunna hitta information där. Och är ni nyfikna, så hittar ni den här mediekanalen True Info då på YouTube, om ni är intresserade vad Ryssland har att säga i frågan angående den här konflikten då, som vi i stort sett aldrig får med oss. Kriban? Jag skickar direkt till Madeleine. Hade någonting innan som hon inte fick säga. Ja, precis. Hej, tack. Jo, det var så här att vem kan äta pengar? Det är det min fråga är. Det är väl maten man ska äta, inte pengarna, eller hur? Och just nu så använder vi pengar för att liksom få maten, eller hur? Vi betalar med pengar, men man kan ju inte äta dem. Det är maten som man kan äta som de producerar. Och vad tänker de då liksom? Det är ju, vad äter de själva om de producerar här? Man tänker ju bara så flera gånger om. Vad äter de själva? Vill de själva äta det här som de producerar? Vill jag äta det själv? Om jag producerar någonting, så vill jag äta det själv också. Även mina andra medmänniskor ska också kunna äta det. Så alla ska kunna äta det fint, bra tillsammans, tycker jag. Så om jag gör en produkt, så tycker jag att alla ska kunna äta det, även jag. Som ska producera den här grejen. Den här produkten så att säga. Och den ska vara bra för mig och alla. Det var det. Tack. Hedda? Jag tänkte svara på en fråga här från, eller det var inte en fråga, men från OA. Han kommenterar att vanliga människor har varken tid eller ork att vara researcher. Så här är mitt tips då för att kunna göra liksom, för att leta riktig information som man har nytta av och så vidare. Dels fundera efter vad är nyttigt för mig, är att
Är det avkopplande att göra lite viktig information? Det kanske är lite jobbigare än att sitta och titta på strunt som de flesta gör som är fast i ekorrhjulet. Men försök också göra det roligt på olika sätt. Jag försöker göra det när jag berättar om saker, att ha lite skämt och sånt. Men man kan också belöna sig själv när man gör något sånt här som man borde veta, som man borde ta reda på och göra lite research. Så tänk på att ha ett bra system, och på så sätt så kan folk faktiskt, trots att de är väldigt upptagna och jobbar väldigt hårt, ha lite tid att ändå ja, göra någonting annat för att få bättre information. Stefan? För mig blir det här en gåta. Hur kan man inte ha tid att söka på sin hälsa liksom? Jag fattar inte. Är man så inne i ekorrhjulet så att nej, jag hinner inte kolla om det här är bra för mig eller inte. För mig är det bara jättekonstigt, men det är lite så är det också, att folk är ju lite ute efter, de känner materialismen när man ska ha sommarstuga, man ska ha segelbåt, och jag tror man hinner inte liksom satsa på hälsan i första hand. Men sedan kan man ju undra, sedan när de kommer in där och fått en cancer och har segelbåten, sommarstugan, vad har de för nytta av det om de aldrig har satsat på sin hälsa förut? Så man får väl göra, man får satsa helt enkelt på hälsan så att man har någon användning av de andra grejerna sen som man har slitit sig till. Danny? Jag Norpan, det här känns på flera olika kanaler, så jag kan läsa alla kommentarer, så ni måste ha flera fönster öppna när ni ska kunna se det här. Det kommer från min tanke och Danny Abrahams kanal, så det är därför ni inte ser saker. De är inte censurerade, utan det är bara förvirrande för att vi sänder på flera ställen. Ja, Danny, vad tänkte du? Jo, jag tänkte det här som Mikael Rosendahl la upp för relevant information om Ukraina-kriget. Kolla Military Summary and Analysis och Douglas MacGregor och Scott Ritter, de två sista är jätteduktiga på att berätta egentligen vad som händer bakom kulisserna i Ukraina. För tittar man på SVT, det är bara hur ryssarna bombar sjukhus och dödar civil och så vidare. Det är så jävla ensidig information. Ingenting om vad de här nynazisterna gör i Ukraina. Det mörkas helt och hållet, utan det är bara ryssen som är den onda i SVT. Och det är klart, Svenne Banan tycker då att Putin är livsfarlig, va? Och att Ryssland är det stora hotet. Jag ser Ryssland som en räddning för den västerländska civilisationen. För den västerländska civilisationen i Europa och USA, den håller ju på att bli som Sodom och Gomorra. Ja, att man har 100 olika kön och så vidare. Det är ju helt galet. Där tycker jag, där har Putin satt ner foten. Inget sånt skit i vårt land, tack. Jag tänker, du hade ju ett videoklipp där. Vi går över på nästa ämne då. Så får du fortsätta där, Danny. Okej. Rebel News. Det här är bara, de gjorde 12 minuters promenad med Greta, men jag har bara klippt ut 2 minuter här som jag har textat då till med svensk text. Så att varsågoda. I think seriously, so just I laugh all the time, so don't take it personally. Okay. Greta, where did you learn everything you know about things like climate change? Where did you learn all that? Yeah, that's a good question. I wish I knew. So if you wish you knew, how do you know so much? Surely if you know so much, you would know where you learned all this from, surely. Who has said that I know so much? Well, because you are deemed as an expert worldwide when it comes to climate change. You speak on global stages when it comes to climate change. And ultimately, some of the things you say lead global policy. If that was the case, then the world would look completely different, I assure you. What would you like to do to make the world look completely different? That's a fair question, surely. First, I would like to eat lunch, maybe.
Are you going to be eating bugs to save the planet for this lunch? I think I'm gonna take... I'll see. Greta, do you make an opportunity to listen to different voices and opinions that differ from your own? Do you try and take challenge on board when it comes to climate? Sure. If you want to end fossil fuels, how did you get to Davos today? I came yesterday, I didn't come today. How did you travel here? Civil trains. Civil trains or planes? I took a private jet, of course. Took a private jet? Yes. I mean, you laugh about this, but surely if it's such a big issue, it's surely no laughing matter. I mean, this is an opportunity for you to try and get people who don't agree with your message to try and see it from your side of the view and to maybe change their ways, surely? Yeah, I wish I could tell that to me myself sometimes, to take things more seriously, but you know, I'm just a young person. I tend to laugh at most things. Mm. Alltså, vilken oseriös barnunge, alltså vilken galjonsfigur för globalisterna. Hon vet ju ingenting, stackars jäntungen, om klimat överhuvudtaget. Utan någon satte henne för 5 år sedan utanför riksdagshuset med plakat. Och från det så har hon och hennes familj blivit mångmiljonärer på kuppen. Ja, det är... Mm. Ja. Hon lät i alla fall mycket mer vettig än Al Gore. Så. Ja. Stefan? Jag reagerar på en annan grej. Hennes engelska har blivit lite bättre, måste jag säga. Mm. Ja, en liten sån där grej. Hon har blivit berest. Kanske var dubbat. Mm. Ja. Men det var ju det här stora. Vad vet ni om det här stora mötet i Davos? Jag har lite dålig koll på det. Kan någon sammanfatta lite? Hedda kanske? Ja, det stora att ta iväg från det att folk skrattar åt det och det är bara de som inte bestämmer som är där. Jag hade ju lite roligt åt det här just. Jag trodde att det bara var marionetter där, men det var ett får också. Kirsten Sinema, hon är senator från Arizona, en moderat demokrat, men hon hade verkligen klätt ut sig till får. Jag vet inte riktigt varför. Men ja, de riktiga makthavarna är inte där, utan de undviker det, och de som åker dit, de bara hånas för det. Så vi får väl se. Det går väl tillbaka till det här att de sitter i avstängda rum och gör saker i hemlighet. Men det de försöker spy ut på i Davos. Det första är att det inte är intressant. Det enda är att man blir irriterad och för att de är så galna liksom. Men ja... Jag tycker inte att det är speciellt värt att kommentera mer än att just det är viktigt att det har minskat i betydelse. Och vi ser ju nu när BRICS-länder och det globala syd växer rent ekonomiskt och militärt och har mycket mer makt. De kommer utanför det amerikanska finansiella systemet och går inte att sanktionera längre. Vi har Saudiarabien som börjar handla i andra saker än i dollar, vilket betyder att de inte behöver ha några reserver i dollar längre, så att The Federal Reserve inte kan exportera sin inflation längre och tjäna pengar på det. Och det här kommer naturligtvis ha stor betydelse för världen. Och medan då Klaus Schwab, han kan ju inte hålla med, ni vet, Putin, och kineserna är inte där, så han verkar ha förlorat fotfästet rejält, skulle jag säga. Och nu hans dotter, eller vad man ska kalla henne för, Jacinda Ardern i Nya Zeeland, ska avgå nu om 3 veckor ungefär, tror jag det är. Så hon var ju en sån här riktig stänga ner allting på grund av covid och progressiv och rädda klimatet och förstöra ekonomin. Och de försvinner. Så
det är väl bara att ta det lugnt och hoppas på att vi får lite kompetent folk. Men jag kan ju varna då till exempel för Sunak i Storbritannien som kan vara riktigt smart. Vi vet inte än, men han kan inte vända den här skutan av elände som är det förenade kungadömet. Men kanske, och vi får se. Vi har ju Orban i Europeiska unionen. Vi får se vad som händer i Italien. Det verkar vara en ingenbörjare än så länge, men hon vill i alla fall styra upp lite grann med kulturen och så vidare och invandringen. Men ja, min tanke. Ja, det kom en här. Det var inte illa menat på något sätt att hon är... att de var lite sämre på engelska tidigare. Jag kan gå till mig själv. Jag kan varken läsa svenska eller prata engelska. Så att det var mer ett konstaterande att hon har blivit duktigare på det. Det var bara det jag ville säga. Det var ingen kritik liksom. Det var mer att det var positivt att hon kan besvara mycket bättre. Så det är bra. Tack. Ja, jag vill förtydliga där. Jag litar inte på BRICS. Men BRICS har rå ekonomisk och militär styrka som inte går att blunda för. Självklart är jag väldigt skeptisk till speciellt Kina-kommunisterna som försöker infiltrera precis allting. Å andra sidan så startar de inte revolutioner och inbördeskrig precis överallt. Så det är väl det som talar för Kina-kommunisterna jämfört med vad de hittar på i City of London och Washington DC. Men nej, jag litar inte på BRICS-länderna. Det finns ingen anledning att lita på stora organisationer överhuvudtaget. Men sen får man ju ta det som är bra och dåligt och anpassa sig till liksom hur världen kommer att se ut i framtiden. Och den kommer inte att styras centralt ifrån Washington DC som den har gjort under årtionden nu. Unmute Linus. Sorry, jag kom på en grej jag glömt. Vi skulle ju ta att när vi pratade om de här soja eller köttsubstituten förut då, så skulle jag visa ett litet klipp när han läser upp innehållet på en sån här delikat veganfardu eller vad man ska kalla det. För skojs skull ska jag därför läsa upp innehållsförteckningen på denna riktiga bamsingen, denna... Man blir så sugen när man läser detta, eller hur? Så den här veganska middagskorven innehåller följande. Första ingrediens, vatten. Nästa ingrediens, rapsolja, vilket är otroligt inflammatoriskt och skadligt för kroppen. Nästa ingrediens är modifierad potatisstärkelse, alltså en sockerart från potatis. Det är socker då. Salt, förtjockningsmedel som femte ingrediens. Sen har vi fyra stycken E-ämnen. E-407A, E-415, E-425 och E-461. Vi har kryddor, ja men det är ju bra i alla fall. Lök, paprika och peppar, nice. Naturlig arom, vad nu det betyder. Potatisprotein, druvsocker, konserveringsmedel. Vi har ett nytt E-nummer, E-270. Vi har surhetsreglerande medel. Vi har E-327. Rädisakoncentrat. Aldrig hört om, men det låter inte naturligt. Vi har citronfiber, vilket också är någon tillsats. Kryddextrakt. Socker. Eller vad står det? Hydriserat majsprotein. Vilket är också bland de mest processade produkterna du kan få tag på. Det är en jättebillig vara som används i jättemånga sådana här produkter. Och allmänt i matindustrin. Majs och soja är väldigt läskiga här. Och även då raps. Glukossirap. Ja, där kom glukossirap också som är majssirap. En jättesöt variant av socker. Och så har vi färgämne. Ja, men sen, det var ju allt mina vänner. Bara på denna innehållsförteckningen har vi... 7 stycken E-ämnen. Vi har 4 olika namn och 4 olika typer av rent socker.
Vi har rapsolja som huvudingrediens, som är bland det skadligaste vi kan äta. Och sen är det ju bara massa olika typer av tillsatser. Här är ingenting i den här korven som är naturligt eller kommer från, som är framförallt på ett naturligt sätt. Så du har basically tagit 20 stycken onaturliga grejer och sen bara dratt ihop det till en produkt som är en korv då. Så jävla taggar man blir på att äta, eller hur? Blir inte hungriga, sugna? Wow! Var det någon som blev sugen på en vegansk stroganoff med vegansk falukorv? Men jag tänkte höra med dig, Danny, du som är vegetarian, har du testat de här olika köttsubstituten eller vad man nu ska kalla det? Jo, jag har ju gillat sojakorv till exempel. Med stark senap på, gärna Dijon-senap, sån här fransk, du vet den här, som ser ut som gul babybajs. Men, den mumsigaste. Ja, jag gillar den verkligen. Så att, jo, jag har ju såklart ätit mycket sån här köttersättning. Tofu, korn till exempel, Konsum lanserar ju någonting korn och det är tydligen någon svamp av något slag vad jag förstår. Eller ja, jag vet inte riktigt hur det är gjort. Så att, men nu för tiden så äter jag mest naturligt. Det var länge sedan jag käkade sådana här sojakorvar. Det var lite nostalgi egentligen från, jag har ju varit vegetarian i över 50 år. Så att det var ju, jag minns ju knappast hur vanlig korv och kött smakar. Så att, men jag hade ett litet klipp här, lite underhållning från Davos då, från World Economic Forum. De hade ju lite kultur också. Och den här är ganska rolig faktiskt. Det visar ju vilket skämt hela det här World Economic Forum är egentligen. Så att det här, sånt här bjöd de då på i kulturväg. Ja, så ska jag se vad vi har den. Här. Like a flower or tree, I'll throw my head back and ja, det här var ju ingen skämt, alltså det här var allvarligt menat som ett kulturellt inslag. Vad tycker ni? Du hörs inte, Linus. Jag förstår inte hur det går att klara av och lära sig det. Nu hör jag bilar igen i bakgrunden här. Bor du bredvid en motorväg, Danny? Och så får du lägga in den här sången igen. Jag plockade bort sången, den Pfizer-sången, Danny, för jag åkte ju på det förra gången att jag la upp den här. Jag ska aldrig vaccinera mig, så säg nej, nej, nej till Bill Gates, Gates, Gates. Den åkte jag på medicinsk desinformation, en låt. Så jag vågar inte lägga upp den där, men du får göra det på egen risk nu när jag inte ens sänder på min kanal. För jag såg den låten där, den lite skojiga låten där med Pfizer, med Pfizer Girl. Ja, jag vet inte om jag törs att lägga upp I'm a Pfizer girl in a COVID world. Det tror jag är lite riskabelt. Men det här, men då gjorde det inget att jag tog bort den. Nej, men den här kanske går bra som är lite Doors-variant, The Doors. Den tycker jag, den borde kunna...
Ja, Stefan, ursäkta dig. Stefan såg lite förskräckt ut där. Ja, vad såg du? Vad tänkte du, Stefan? Jag förstår inte varför det kan vara billäte hos dig, Danny. Fan, kör de inte bara Tesla hos dig? Det borde inte låta så mycket. Ja, det är mest motorcyklar i Thailand. Mm-hmm. Går inte de på el då? Det finns allt på el nu för tiden. Mm. Ska jag nej, men, börja... ja, men den låten borde ju, jag menar, det vore ju löjligt om de skulle ge en varning för den låten, eller hur? Men jag tyckte det var konstigt att de gav mig en varning för den här jag ska aldrig vaccinera mig. Det är ju ingen medicinsk information. Det är ju vad man tycker och tänker om vaccinet. Ja, men du nämnde ju namnet vaccin. Det är väl det som de här AI-robotarna letar efter. Ja, det kanske. Ja, alltså vaccin, covid. Ja, det slår de ju ner på direkt. Mm. Och ja. Menar, sen kan man ju göra reklam för Pfizer också. Jag har lite reklamfilmer från Pfizer. Men de kanske slår ner på sånt också. Bara för att de vet att man gör det i satirisk syfte helt enkelt. Inte vet hur de fungerar. Ja. Men jag tänkte i alla fall, nu har vi hållit på i drygt en timma och så tänkte jag vi skulle börja avrunda lite. Och så vill jag tacka alla som stöttar kanalen. Hjälp gärna till med Swish och gå in och stötta genom att beställa min logga. Min nya snygga logga som ser ut så här. Ni kan beställa broscher, magneter och sånt där om ni stöttar kanalen, så att då får man en liten grej för det. Och jag har ju öppnat då 11 kaffebutiken på Facebook än så länge, men jag ska lägga upp en liten mer reklamfilm med vad vi har som utbud. Som den här fina svampljusstaken till exempel. Och lite annat. Och sedan så ska vi trycka t-shirtar. Med 11 kaffeloggan. Nu syns den inte så bra här mot bakgrunden. Men i alla fall. Det kommer komma. Men i alla fall. Jag känner att vi... om vi avrundar här så kanske vi kan hålla oss till en och en halv timme. Många vill säga någonting här nu, känner jag. Stefan? Får jag göra lite reklam? Ja, absolut. Ikväll, lördagsmys, så hoppas jag att många kommer in och även får gärna komma in och delta. Det vore kul. Så alla är välkomna. Det var bara... och tack alla... Är det något speciellt tema eller? Eller är det bara lördagsmys? Ja, det kan man ju säga. Typ roliga timmen. Försöka hitta lite roliga vitsar och fräckisar. Du var ju duktig på det, Linus. Ja. Yes. Så, nej, men bara tack alla som har varit in och tittat. Och tack till andra som är med i panelen här för er information. Så det var bara det. Tack. Mm. Och för er som ser det här på SwebTube i efterhand så förstår ni kanske att jag har blivit avstängd på grund av Jockes nyheter där vi översatt han Stanley Plotkin när han pratar om aborterade fosterceller. Och hur man använder det här i vaccinframställning. Så är ni intresserade av Jockes nyheter del 6 får ni se det på SwebTube. För det är bortplockat på YouTube nu. Jag vill uppmana alla som ser det här på YouTube också att... vi alltid visar det här i efterhand på SwebTube.
Så att det alltid går att få tag i, även om jag och Stefan och Dennis skulle bli nedstängda samtidigt, så kan vi ändå lägga upp det på Swedtube. Och så kör vi ett varv då. Ja, ordet är fritt. Kribban? Ja, jag tycker ni ska göra så här att när ni har tittat färdigt på oss nu då, så ska ni ta och gå tillbaka och titta från början, för där får ni en extrem massa tips på bra kanaler som man tittar på. Och det går nog inte att sända eller titta på det många nog gånger, va? Sen undrar jag bara, vad i himmelens namn ska vi äta? Vad ska vi göra? Vad ska vi ta oss till egentligen? Det är lite kris faktiskt. Det kvittar nästan vad vi gör, så är det nog soja i det. Danny. Tack. Danny. Han hör. Han hör. Jo, jag vill bara säga det att trots att jag är väldigt duktig på att rota fram massa elände och ja, som man kan tycka tråkiga saker, så är jag av naturen optimistisk, och jag tycker det är väldigt viktigt att även om sanningar är obehagliga, så är det viktigt att känna till att jag ser ingen fördel med att stoppa huvudet i sanden. Nej, jag vill inte veta, jag vill inte höra, berätta ingenting. Jag vill veta, men gå inte och häng dig för det liksom. Du behöver inte gå och ta självmord bara för att det är för jävligt på jorden, utan se framåt. Den här kaballen som har styrt nu i årtusenden, de jävlarna ska vi sopa bort. Alltså, det ska bli en bättre jord och en bättre värld. Och nu är det bara upp till svenska folket att vakna också. För de vaknar ju nere på kontinenten. De vaknar i Brasilien, de vaknar i andra länder. Men i Sverige så är det ju totalt törnrosa sömn än så länge. Så tydligen så måste det drabba Svenne Banans plånbok innan han reagerar på att det är något som är galet. Men var nyfikna på vad som händer. Ta reda på saker och ting, men gräv inte ner er för det. Gör någonting åt det. För informationen vidare och ha en positiv sinnelag helt enkelt. Det var vad jag ville säga. Tack. Tackar. Madeleine. Ja, hej. Ja. Jo, avslutande ord. Jo, som sagt, kribban, vad ska vi äta för någonting? Det är ju det. Man vill ju liksom, det är bra också den att man vill veta sanningen. Man vill inte stoppa huvudet i sanden. Utan vad ska vi ha för problemlösning då? Vi får hitta någonting som är mycket bättre än det här. Och då är det ju liksom, även jag som är producent, säger vi, ska också kunna liksom vara sann mot mig själv och veta liksom det är jag som ska äta det också, inte bara alla andra, utan det är jag med som ska äta den maten. Och även till oss alla andra liksom, att vi ska vara snälla mot varandra och vara snälla mot oss själva. Det är där det ska börjas. Vi ska börja med att vara snälla mot varandra, mot sig själv, så att man kan vara snäll och trevlig mot alla andra. Och så vill jag tacka så mycket för idag. Tack. Där är Linus på mute. Då får väl jag fortsätta ändå då. Det var några kommentarer här som ni kanske inte såg, beroende på var ni tittar. Men de diskuterade vad man ska steka i. Vissa steker i olivolja, men då måste man vara väldigt försiktig så man inte bränner det. Vissa gillar att steka i kokos då. Vissa tycker att man ska använda kokos då, där man har tagit bort lukt och smak. Men vissa mår dåligt av det. Så det är väl bara en fråga om vad man vill göra. Själv så använder jag smör. På sistone har jag bara använt grädde faktiskt och koka upp ägg och annat i. Så tipset om ni vill slippa all den här skiten i maten, så är det att göra egen mat. Och det gäller bara att hitta skitlätt, enkla recept där ni kastar ner grönsaker, kött, ägg, ost, vad ni nu har. Och jag dränker allting i ost, vitlök och curry, och sen smakar det skitgott oavsett vad det är i basen. Och jag får väl göra lite reklam för kokosoljan då, att det är faktiskt
den typen av fett som klarar högst upphettning utan att tappa liksom näringsämnen och sånt där. Det är klart den påverkas, men försök och antingen smör, riktigt smör eller kokosolja. För jag har hört att det här ister som man kunde köpa förut är också väldigt bra naturligt fett. Det går liksom inte få tag i på så många ställen längre. Men ja, tack Heddan. Och Stefan, jag kan lägga till en stor fördel då med kokosfett och annat mättat fett är att man klarar solen mycket bättre. Så de som lever i Thailand och liknande ställen, om man inte äter de här, även dåligt tillagad fisk kan faktiskt göra att man lätt bränner sig och får hudcancer och skit. Men kokar man fisken i till exempel då kokosolja så får man inga förhöjd risk för just hudcancer då. Enligt en studie som Dr. V.A. Shiva citerade, så jag ska inte säga att det är helt bevisat. Men de som har slutat att äta såna här matoljor, de kan i alla fall vistas längre i solljuset, vad vi vet. Mm. Yes, tack. Stefan, vill du avsluta en gång till? Ja, det kan jag göra. Nej, jag är nog inne på det här med att sälja ost i Thailand. Det verkar vara en bra business. Annars kanske det kommer andra YouTubers och stjäl min idé. Så vi får dra igång någonting. Men ost, är det bra? Det är en fråga jag tänkte... Jag har ju en, jag kan ju sälja till en här som sitter över mig, så att det är bra. Jag har ju bra utgångsläge i mitt företag här. Det finns ett problem med ost och det är histaminer. Så är man känslig för det så kan det vara ett problem om det är välarad ost. Men den innehåller andra sidan massor med K2-vitamin, så det är väldigt bra mat. Men vissa kan ha lite problem med att det orsakar allergiska problem. Men så länge det så länge man inte märker av det så är det skitbra mat. Bara en liten grej. Förlåt, Madde. Vad heter det? Om man badar i kokosolja, då borde man ju kunna åka till solen nästan. Mm. Madeleine, förlåt. Nej, det är lugnt. Jag skulle bara säga att ni som äter fisk då... vad är det för sorts fisk? Det ska inte vara den här odlade fisken, för de får inte den rätta, vad heter det, ja, som du brukar säga, vad nu de heter. De får inte alla näringsämnen och de blir ofta sjuka, för de har ju får ju problem med immunförsvaret. De får ju avlusa den här norska fjordlaxen innan de förpackas i de här små fina rosa fyrkanterna som är i frysdisken liksom. Ja. Och plus att det är ju onaturligt. Det ska vara så naturligt som möjligt. Det ska komma från naturen. Mm. Det var det. Yes. Och sen tänkte jag bara säga att det var igår, var det en månad sedan Ingemar var bort. Så det är sanningen tjänst. Så, ja. Tack så mycket. Ja, riktigt tråkigt. Ja, verkligen. Men då avslutar jag med då. Och då tackar jag för idag. Och vi har ju haft avhandlat dagens ämne här. Ögon som ser i en förljugen värld. Och här har jag ju loggan. Gå in och stötta kanalen. Gå in och köp loggan på olika sätt. På 11-kaffebutiken på Facebook. Och som sagt, jag kommer även upp med en film snart. Vad jag har i sortimentet. För jag skulle säga det också. Grejen med... att jag behöver få in lite pengar, det är ju att det märks tydligt att folk får mindre och mindre pengar. Och jag känner inte för att hålla på med reklam som de flesta gör på Facebook. Så jag ska testa nu om det går att få in lite pengar på t-shirtar och på lite grejer som jag tillverkar då. Och jag hoppas det ska funka, för jag hatar reklam. Det är det värsta jag vet. Och jag börjar dra mig mer och mer och titta på andra kanaler som har reklam. Jag tycker det är outhärdligt. Jag är väldigt känslig för just reklam. Men ja, jag hoppas det ska funka. Där hade vi August en snabb sväng.
Yes, men då tackar vi för idag och ber om ursäkt om folk känner sig lurade på dagens live. Jag visste inte att jag var avstängd på grund av det här Jockes nyheter då, som vi gjorde och översatte Stanley Plotkin förhöret där. Men, man kan alltid se oss på Swebtube i efterhand och jag önskar alla en bra dag och fortsatt trevlig helg.